Lördag. Och vad gör jag? Självklart fiskar. Och självklart är det gös. Så att, det där fantastiska sommarväder som är. Jag hade åskväder för några timmar sedan. Och åskväder brukar alltid ge lite extra fart på gösen. Och inget undantag idag. Här. Rätt god gös. Kan mäta den. Lägg den på brädan där. Ser då. Och 82 cm. 82 cm gös. Vi släpper tillbaka det. Hej då. Och då ska vi se. Vad är den tagen på? En Rapala X Rap Rotus heter den. I en blå färg. Vi hörs. Ha det bra. Hej.